God morgon! Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft! Ja, välkomna tillbaka till denna mycket trevliga serie då, va? Och fan vad kul vi ska ha det. Sådär va. Jag tänkte vara lite tråkig typ. Och det första jag tänkte göra idag är att bygga om den här lite. För allting bara landar ju på hörnen här. Det är inte riktigt tillräckligt för att jag ska kunna vara helt nöjd, va? Jag tror vi gör så här. Får leva utan shaders. Så jag vill bredda den här ett steg. Och även kanske bygga en till våning. Men jag tänker att ni har ju redan sett mig bygga den här, så ni vet ju hur det går till. Och kanske inte alls är intresserade av att se det igen. Så vi kör en liten timelapse. Okej, så det är ju fortfarande lite av ett problem att de här landar på sidorna, men nu är det i alla fall färre som landar på sidorna. Men jag tycker fortfarande att klockan är lite för långsam, eller för snabb menar jag. De här gör för många ljud, för man hör dem här från mitt hus. Så det är lite irriterande. Så jag tänkte ändra klockvariant. Just nu har jag satt klockan här uppe, och det är bara en sån här igen. Men, jag kom på ett sätt vi kunde göra den där jävla pistonhopperklockan med icke-sticky pistons. För om vi gör så här, alltså vi sätter pistons sådär och så är det en sån. Problemet är att den här är extendad när den här ska extenda. När vi har de här hoppersarna här. Men det kan vi ändra på. Genom att istället för att gå direkt in i från hoppern så har vi en sån här quick release grej. Tick-generator här, va? Så om vi gör så här, va? Antar jag blir rätt. Vi sätter en sån och så en sand. Det kanske räcker så bara egentligen. Om vi provar det. Sätta en sån och en sand. Och en sån. Och en sån. Nej. Det räckte inte i alla fall. men då kan vi nog bara göra lite vildare. Om vi sätter en sån där och så motsvarande här då antar jag. Hoppas inte den interfererar med det där, men det tror jag inte den ska göra. Så nu borde den snart putta den till nästa. Nej just det, den var extendad från början. Wait. Hur funkar detta då? Just det, det är inte alls så den här funkar. Den funkar på att när den slutar vara full, så ska det hända någonting. Hur gör vi det? Vad händer nu? Ja. Ja just det, då får den här vara en sån också.
Och så kopierar vi över detta till andra sidan, kanske. Nu är det fel som puttar liksom. Men egentligen gör den ju rätt sak nu. Så om vi kan typ switcheroa de här lite grann. Så skulle den typ kunna funka. Och på samma sätt så ska den här powera den istället. Så vi får nog dra den upp här typ. Och bara så kanske. Ha! Nu funkar den faktiskt. Vad otroligt mycket mer bökigt det var att göra en sån här när man inte hade sticky pistons. Men nu funkar den. Så nu kan vi basically fylla på den här hur mycket vi vill med bös. För att få den att skörda långsammare. Men något sånt där kanske funkar. Och så ska vi då ta ut en signal härifrån typ. Det där är också ett problem. Att den buddar den. Så vi kanske behöver flytta på hela det här schabberaget. Jag tror vi gör det. Okej, så det kanske också går att göra den här lite mer effektiv nu. Och frågan är hur. Eller jag menar liksom, vi kan nog sätta blocken lite smartare än vad vi gjorde sist. Men vi börjar med det här. För det vet vi hur det ska se ut. Så här har vi output. Som går in i en sån här. Så går den dit. Och även bort här. Och då ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Den räcker dit. Men den kommer nog... Jo, den kommer räcka ner dit också. Fan vad bra. Så den där är garanterat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jajamän. Inga problem. Och då ska vi se vad vi kan göra med de här. För den ska gå till en sandgrej och sen till den pistolen. Och den här ska gå till en sån grej och sen till nästa piston. Vilket är lite bökigt. Jag tänker att en borde kunna börja så och en typ så. Så kanske det blir lättare. Den här kan egentligen bara gå upp på detta sättet. Och ner där. Så kommer den vara fin. Och den här antar jag att vi kör på underifrån liksom. Så blir det smidigt. Så en går över och en går under. Så den går så. Och sen går den ner så här typ. Oj. Det var ju lite smidigare än vad vi gjorde sist i alla fall. Så nu om vi dumpar i de här. Så är det inte alls vad jag hade hoppats på. Varför gör den åt andra hållet nu då? Just det, vi skulle invertera den också, right? Innan pistan. Så då får det bli så där. Och här kan vi säkert göra något lite enklare. Nu måste det väl funka ändå. Alltså är det inte ens en sand på den här, vet du.
Jajamän. Så där gör den ett slag. Och sen väntar den tills dels alla de här töms och sen lika länge till, tror jag. Så då behöver vi kanske inte ha en så långsam klocka. Men en stack är väl lagom. För då blir det två stacks till totalt, right? Coolt. Då är frågan, ska vi försöka bygga ut så att den här ser lite cool ut utifrån också? Jag tänker vi kan göra så här att här sätter vi trappor på det här sättet istället. Och sen har vi ett litet till inkiksfönster här. Och då kanske det är coolt att den sitter på de andra tre. Om vi kör ett trefönster som är på liksom andra sidan så ser det så här lite off with modernt ut. Så basically de tre. Och så är det stängt där istället. Och härifrån skulle vi kunna återigen ha typ trappor upp så här. Och så ska vi ha lite dirt så att vi kan täcka igen lite terraforming här uppe. Men jag tänker, om vi nu tar oss upp här igen på något smidigt sätt. Kan jag göra lite parkour här kanske? Nej, det kunde jag verkligen inte. Men vi ska ändå täcka igen detta med dirt. Så det är lika bra att göra så. Nu kan jag parkoura. Och så inte en sån utan en sån där. Och här täcker vi igen med lite dirt. Så någonting. Det är, kolla vad industriellt det ser ut. Jag typ gillar den här looken. Även om det är en väldigt plain look. Så det ser så jävla industriellt ut. Med den här och så har du det här. Och nu kan man bara dumpa i det här. Så jävla nice. Jag kanske borde göra såna här item frames där också. Så vi tar en sån här. Och sätter där. Och så en sån och sätter där. Och sen kanske vi då också här nere bör ha en stone. Det där blir ju svina bra. Och då borde vi också fylla upp med sten så där. Ja. Det kan bli något. Jag tror vi ska göra lite stairs till. Uppåtvinklade stairs. Ja, det där kunde jag ju ha klurat ut skulle hända. Nice! Det ser ut som ett jättestort ugnrum, eller hur? Alltså det ser faktiskt ut som att liksom, här ska man gå för att ugna sig. Ugna sig något gott. Oh my god, är det titeln på ett avsnitt eller? Vi borde ha en skorsten också, bara för att man verkligen ska få känslan av att detta är en mega ugn. Jag kan ta mig upp här. Bara så här liksom. Här har vi en stor skorsten. Så får vi nog ha stairs där istället. Det ser mycket fulare ut med den skorstenen, men nu, det är i alla fall en skorsten liksom. Så det ser lite lustigt ut. Jag får se om jag tar bort den sen, men än så länge kan den få vara där. Ja, men fan vad nice. Nu känns den här mycket mer komplett än vad den kändes efter förra avsnittet. Så kan vi ta en sista titt på när de skördas.
Det ser så jävla gött ut. Och kolla, nu ligger det väldigt lite i hörnen liksom. Allting följer med. Det är suveränt. Men, ja. Det är nog egentligen allt jag ville göra i detta avsnittet. Så, jag säger väl, prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Om du tycker göra. Hej då!